På ambassaden i Guatemala så välkomnar vi den feministiska utrikespolitiken och den handlingsplan som nu lanseras. Guatemala, liksom de andra länderna i Centralamerika, har starka patriarkala maktstrukturer. Därför är det naturligt för oss att i biståndet lägga starkt fokus på kvinnor som lever i fattigdom, kvinnor som utsätts för våld, kvinnor som saknar tillgång till rättvisa. Men även i den politiska dialogen så lägger vi ett tydligt fokus på just feministiska och genusaspekter på dialogen. Det kan handla om lagreformer, tidiga äktenskap, det handlar om andra typer av rättsliga reformer där Sverige, tack vare vår utrikespolitik, kan lägga det här tydliga fokuset. Och i främjandet kan vi också tydligt utnyttja konkurrensfördelar som kommer utav en fokus på ökad jämlikhet mellan män och kvinnor.